Det var en gång ett läskigt land där djuren var elaka. Några var snälla. Vi vill riva er! För vi är superhungriga som vargar. Katterna river smådjur, säger datorn. Vi måste rädda dem. Men vad är de? Kom, jag visar vägen. Ni får inte riva andra! Vad var det jag skulle göra? Jo, just det, ja. Rädda dem! Ta stegen så möter vi på molnen. De hamnar på ett mål som för dem till enhörningens land. Då bara! Det här är vårt land. Haha! Och ut från fängelset! Då ska vi trolla tillbaka er! Släpp ut oss! Vi ska bli snälla! Lovar ni? Ja, vi lovar! Ja, bra för alla följer med! Nu trollar vi dit! Alla hade jättekul på festen! Sen levde de lyckliga i alla sina dagar.